Fan brorsan vad jag knullade i natt alltså. Men vem är hon egentligen? Men hon bara dyker upp så där och rätt som det är och sen... Sen är hon bara borta igen. Tjena. Är det lugnt om jag sitter här eller? Jag gör det väl. Lugnt. Jag tar nästa. Eller så tar jag den nu. Ja. Vad händer nu? Ja. Nu så har ni, du, Nelly och Johan, alltså ni har precis kommit in i lägenheten, ni är redan här och Nelly har lagt ifrån sig Johans blommor, ni har tagit av er kläderna, tröja och byxor, precis, och ni har tagit av er kläderna, ja, och vi tar början efteråt. Okej. Okay. Ja, vi tar början efteråt därför att vi... ja, vi ska ta det jobbigaste först helt enkelt. Så att ni kysser varandra och faller bakåt på sängen. Johan, du är överst. Och så trycker du Rebecka ner honom under täcket samtidigt som du slår på... du trycker ner honom och så börjar du att stöna och sen slår du på tvn. Som i målet. Alltså, det här... Hur hamnar vi under täcket? Ja, ni... Ni kryper ner och så hamnar ni under täcket. Alltså, det här är jätterörigt. Om ni inte är under täcket, då kommer man att se när han tar av dig trosorna.